Så, här kommer en liten video som visar hur man kan justera och uppdatera sina planeringar i det här lilla verktyget som heter Kursplanering Go. Det finns länkar till det här i beskrivningen till videon om du vill kolla närmare på det. Här har jag gjort en påhittad planering med massa lektioner och lektionsinnehåll på det här viset. Och om vi kollar i min Google-kalender så ser vi här min matteplanering. Det ligger lektioner varje dag från 7 juni fram till under juli, fantastiskt. Och sen händer det som inte får hända, eller som alltid händer. Så här, jag måste flytta på min planering här. Ah, det ligger en lektion på midsommarafton, det funkar inte. Eller så är det så att skolledningen lägger in någonting som gör att jag måste flytta på min planering. Och då önskar man ju liksom att, vad har vi för datum på midsommarafton, 25 juni. Då önskar man ju liksom att man kan ta allt det här och liksom bara flytta det senare. Så här, blupp. Och så kan man det. Man gör det. Och så säger man den här dagen, den lektionen tar vi bort. Blopp, radera den kalenderhändelsen. Och de här får vi uppdatera för de har fått nytt innehåll. Klick, klick, uppdatera. Och då kan vi se här då att... Ja, jag kan ju få köra klart först. Så. Då kan vi se att nu finns det inte längre någon lektion på midsommarafton och... Saker har liksom knuffats vidare här. Det som har hänt också som är viktigt om man ska göra sådana här saker, det är att ha en mindre reservlektion i slutet. Har jag inte det så blir det lite jobbigt när jag liksom knuffar vidare på det här viset. Men det är någonting man har svårt att komma ifrån oavsett. Så funkar det. Du liksom ja, bara flyttar runt saker här i kalkylbladet och uppdaterar efter hur planeringen ser ut efter det. Lektioner som försvinner tar du och som sagt då raderar. Valda kalenderhändelser. Nu finns det, det var ingen här innan så det går jättefort. Du behöver inte radera den här raden. Du kan ha kvar den eller så radera den. Spelar ingen roll. Om du inte liksom har ett lektions-ID här så finns det ingen lektion i din Google-kalender. Så kan jag skriva här inställt på grund av midsommar. Som en anteckning till mig själv eller något sånt. Det var det. Hoppas det är användbart. Nu raderar jag den här kalendern.